Hej allihopa! Hallå! Här nu ligger vi i sängen. Ja. En ny vecka. Ja, alla tre är här. Ja. Som ni kan se. Man ser härlig ut idag. Ja. Och den här lilla tjejen är 2 månader. 2 månader? Tiden går fort. Vad är det som har hänt? Det har hänt mycket. Ja, alltså den här veckan känns som att livet har kommit tillbaka lite. Ja, verkligen. Alltså för dig, du har ju varit och jobbat. Ja, jag har jobbat liksom halvdagar. Men för mig, jag har börjat jobba. Fattar ni? Ska man göra det när man har en 2 månaders bebis? Det kan man undra. Ja. Men jag har ju jobbat 2 gånger. Ja. Igår så höll jag mitt första yogapass igen. Här är vi på väg till BVC. Ja. På 2-månaderskontrollen. Exakt. Och just, hon ska få sin vaccin idag. I munnen. Oj. Då kan ju hon bli lite dålig efteråt. Det här händer nu. Det här är live. Det här är live, det händer nu. Men vadå, vad menar du nu? Nej, men kommer du ihåg, vi sa ju förra gången att vi vill att hon ska få det här vaccinet. Så då kommer hon få det i munnen. Det var i munnen? Ingen spruta. Det är ingen spruta, okej. Okay. Men hon kan bli lite hängig av det. Okej. Okay. Och jag ska ta hand om henne, för du ska på yoga sen. Jag ska hålla mitt första yogapass idag. Sen jag fick bebis. Ja. Och ångesten är total. Jag vill inte. För att du inte vill vara... Hon får den här lilla rackaren. Ja, hon är jätteglad också. Precis som sin mamma. Nu är hon väldigt glad. Ja, nej. Men det blir säkert bra. Det kommer gå jättebra. Du kommer få energi också av alla människor där och sånt. Det blir roligt. Ja, vi får hoppas det. Men nu ska vi först på BBC. Jag jobbar 2 månader idag. Ja, just det. 2 månader. Ja. Men jag jobbar hemifrån idag. Ja, så du ska och, ta så jag ska ta hand om henne när hon blir helt skröplig. Ja, av vaccinet. Ja, men då får du krama henne. Ja, det är klart. Det är klart. Alltså jag tror inte att alla och tjejer kanske blir skrikig för att hon mår dåligt. Åh, stackars älskling. Nu är jag och Aurelia ensamma. Allting gick bra på mötet med vår sjuksköterska eller barnsjuksköterska på BVC. Aurelia har växt, hon är 60 cm lång och väger 5 kilo. Så hon, allting ser bra ut. Nu är vi här. Hon käkar för fullt. Jag använder en enhandsteknik här. Och vem har vi med oss som inte katten? Jag tror att han dyker upp här bakom. Titta här, hur du försöker bita mig där. Hej Aurelia. Hej, kolla, hon skrattar åt mig. Aurelia. Hej. Ser du mig? Nå, hallå? Hon tittar inte jätteskarpt på mig. Nej. Hej! Hallå där. Jag kanske lägger mig lite här. Åh, oh, klappa lite på Totten så. Klappa på Totten. Hej! Ja, det är kul! Se in i dina fina ögon. Åh, oh, fina ögon du har. Du och jag ska lindestisar. Ska jag uppträda på mitt kalas? Åh, jobbigt. Nej, det blir kul. Du och jag, Aris. Åh, en kram! Tack så mycket! Hon fick en sån här vaccinspruta i munnen igår. Så att hon är lite... Hon har varit lite kinkig då. Hon har haft lite gaser och sånt. Ja, det visar ju att hon inte har haft ont i magen tidigare. Nej, precis, precis. Hon har inte... Hoppas hon inte börjar få det nu. Men hon sa att det bara skulle vara en dag eller så. Ja. Det var ju sorgligt om... Hon blir dålig av vaccinet. Det ska man inte bli. Nej, men lite bubblig i magen och lite... Kolla, dubbellag. Dun, dun, dun. Och nu har du varit idag och dubbat också. Ja, 3 timmars dubb. Vad är det du dubbar? Jag dubbar en björn. Mm-hmm. Som heter Björn. Guldlock och de 3 björnarna är ju en gammal saga. Ja. Men nu gör ju Disney en serie för sådana här små barn. Lite större. Som heter? Guldlock och Björn. Eller Goldie and Bear. På engelska. Jo, men på svenska. Som går på Disney Channel Junior, tror jag. Mm. Då är jag björnen. Jag får alltid bara dubba killar. Men det är du har en så manlig röst. Ja, jag har en så manlig röst, ja. Men, det men kolla in det. Sök på YouTube och titta på Guldlock och Björn. Nej. Ja, ja det heter så. Man kan inte tro att björnen är hon. Jag lyckas inte. Du har känner, nej, jag lyckas inte. Hon är bra. Hon är duktig alltså. Hon är vass. Men jag var ju orolig alltså. Både för igår och för idag. För jag hade en bild innan att så här, allt kommer vara annorlunda när man fått bebis. Så jag kommer inte vara densamma. Så hur ska jag kunna
gå tillbaka till det jag gjorde. Nej, men lite så att det skulle kännas väldigt... Men det blev liksom, det kändes som vanligt fast med en ny dimension på något sätt. Ja. På ett positivt sätt. Fantastiskt. Alltså. Ja. Så det gick bra. Och jag vet ju att du tar hand om henne så bra när jag är borta, så jag behöver inte vara orolig. Mm. Så länge vi pumpar mjölk. Just det. Jag gillar ju att mata henne med nappflaska. Nappflaska, det är mysigt. Mm. Ja, vi har väl allt för den här veckan. Ja. Tack för att ni tittat. Vi ses om en vecka igen. Ja, får vi se om det händer något. Det händer väl alltid något. Ja. På någon front. På någon front. Hej då, säger Aris. Hej då.